Hej alla sötnosar där ute. Jag ska gå på stan nu och göra lite ärenden. Men jag blev lite besviken för att jag trodde att solen skulle skina nu. Och att jag trodde att jag skulle få gömma mig bakom den här och gå ut på stan. Men så var inte fallet. Så vi får gå utan. Det är Melodifestivalen ikväll här i Sverige. Jag säger till dem som bor utomlands också, som läser min blogg. Och jag vet inte vilket bidrag jag ska rösta på. För jag kommer knappt ihåg vilken läs som är med. Men jag kanske går på och kollar live i Globen ikväll. Och sen kanske jag går på efterfesten. Men eftersom jag är så usel på att planera saker så lämnar jag det osagt. Så får vi se vad som händer. Nu ringer min mobil också. Men jag kan ringa upp. Eller? Ja. Hallå? Jag kan vänta. Okej. Ja, jag ska gå på stan i alla fall. Så jag vill passa på att säga hej till Linn som bor i Florida. Och att du hoppas du har ett fantastiskt liv. Och sen vill jag säga hej till Sara som bor i LA. Du har en helt fantastisk dag. Så hoppas jag att alla får en